Tjenare! Idag ska vi göra lite birra taco. Det är gött, tror jag. Det har jag sett han Roy Nader göra. Det var så jävla gott så jag måste bara prova. Ursäkta mitt språk, men man blir upphetsad när det är så god mat, va? Så vi drar igång. Vi ska ha en nötkött. Man kan ta egentligen vad man vill. Jag tog en högrev. Högrev. Jag brukar alltid ta fransyska annars, men nu blev det högrev idag. När jag lagar mat då, så brukar jag ha fransyska oftast. Hoppas vi kan göra detta så bra som möjligt då. Då ska vi börja med att skära ner köttet i... Syns det där bakom där? Vi flyttar upp den lite så. Så, då syns det. Och då kommer den synas där. Vi kan dra ner den lite sen. Ja. Vi skär upp köttet i ganska rejäla bitar. Det här är ju, som sagt var, det är ett långkok. En 3,5-4 timmar. Det är som att göra en svensk klassisk köttgryta. Men tacokryddor. Och sen går vi ut på stekhälle lite senare. Varför vi är inne idag i förtältet, det är för att det regnar ute. Kommer skurar hela tiden. Skärp dem med en sån här bitar någonting. Det blir bra. Låter mycket fett vara kvar. Det ger smak. Och sen ska vi dra ur lite fett ur grytan sen. Och så ska vi ha det och steka bröden i. Lite ost och lite grejer och lök och koriander. Ja, det här kommer bli så bra. Jag lovar er. Så häng med om ni inte har förstått det. Så är det dags nu. Det är dags nu. Så. Vi flyttar bort den lite till där. Starta den. Så. Ja. Jag hittar inte stekspaden så vi får ta den här. Det går lika bra. Vi ser så vi syns där. Vi syns där. Får lite olja här i den. Vi ska ha salt och peppar. Vi lite salt och lite peppar. Och så sänker vi ner lite där. Vi hör vad vi pratar om här. Försöker vi lägga på bryna dem på alla sidorna. Lite mer salt och peppar. Då har vi på allt.
Där flyttar vi över då med en annan kastrull här. Det regnar ute, det smattrar på taket här. Så kör vi. Jag tar lite ny olja där också. Det behövs säkert inte, men det gör vi ändå. Så. Salt. Och peppar. Och så ska vi förbereda lite lök. Så vi ska ha för att få ur alla de här goda fondsmakerna ur kastrullen sen. Nu är det dags att vända här. Allt igen. Och lite mera peppar. Jag skulle ha lite vitlök också, det kan vi också hacka till här. Då tar vi upp bitarna här och ställer dem åt sidan. Så tar vi löken. Så ska det här. Så får vi det här goda ekytan från kött och fett där som sitter fast med lite kryddor och grejer. Så tar vi upp det ur kastrullen. Då drar vi vitlöken med. Den behöver inte gå lika länge. Och så kör vi lite äppelcidervinäger också. En skvätt. Här kommer Abbe också. Säg hej till publiken. Det här ska se till svingottet. Det kommer bli jättegott detta, Abbe. Birra taco heter det.
Hej, hej. Det här hade varit den bästa dagen. Det här skulle bara kunna livestreama. Ja, fast det går inte. Varför? Vi har så dåligt internet här. Har du livestreamat annars? Ja, det är nog. Så, då ska vi få ur den här härligheten ner i den andra grytan här. Vi får med allt där. Ställer vi tillbaka den där. Så. Då kan vi ta och slå på en liten skvätt vatten. Det ska egentligen vara buljong. Och då tar vi upp och lite kallfond istället. Det blir ungefär samma. Man får ju trolla med knäna ibland, va. Har man inte det ena så får man ta det andra. Så. Så där. Kanske ska ha något lite trevligare att röra med sen. Vi tar i lite mera salt. Och vi tar i lite mer peppar också. Det kan man nog inte få för mycket av, det tror jag inte. Krossade tomater. Det kan man ta vilken sort man vill. Det blir nog gött ändå. Så. Det har vi haft. Den har vi inte haft. Vi tar sån chipotle-pasta. Det är ju chili. Rökt chili som är torkad och här den åter i blöt form. Slipper vi blötlägga och göra ordning själva. Jag har sett en del som gör, men det är lite smidigare så här. Sen tar vi lite paprikapulver. En skvätt. Vi ska ha spiskummin. Vi börjar med två rågade teskedar. Så får vi smaka av lite sen. Och vi ska ta lite kanel. Dunkar vi lite sådär bara. Det är ju ingenting som blir för starkt. Sen ska vi ha ancho chili. Det tar vi också. Få lite rågade teskedar sådär. Provar vi det först. Så ser vi var smaken ligger. Paprika hade vi. Och vi ska ha oregano. Det ska också vara en knappt två teskedar. Det är lite tycke och smak där. Så. Nu ska vi röra om det här. Där. Då ska vi röra om då, så kan vi provsmaka och se om vi har kryddorna någorlunda som vi vill ha dem. Åh, det luktar taco. Fantastiskt. Fantastiskt god mat. Nu luktar det kanel här. Mm. Det luktar kamin. Då har vi en annan sked där. Smakar vi med den. Party never ends. Jag måste säga att tacosmaken sitter där, va? Ska du prova, Abbe? Det är inte så varmt än. Jo, du ska ha taco. Den är bra i smaken, det är inte för starkt. Mm. Det är lite lagom. Mm. Mm. Jag tror det med. Vi provar det här. Låter den stå här nu i tre till fyra timmar. Du vet, det ska bli som pulled pork. Det ska bara trilla isär sen när det är färdigt. Jag tror faktiskt jag ska
Och i lite mer himmelsjuice, som Filip Horn säger. Så. Det har vi ju gratis här ute idag, himmelsjuice. Det kommer ju ner hela tiden. Då rör vi upp den en gång till, så. Då ska den få stå och småskydda där i, ja, 3 timmar. Då har vi ett lock. Boink. Anledningen till varför jag flyttade över den här, för att jag har inget lock på den andra stekgrytan. Det fick bli så idag. Mm. Och sen ska vi förbereda, vi ska ha sen när vi flyttar ut till stekhällen sen. Eller vi kanske måste flytta in stekhällen, det vet vi inte. Vi får se. Vi får köra med öppna fönster och så får vi gå här inne om det regnar för mycket. Då ska vi ha lite koriander sen och vanlig gul lök. Och lime. Och ost. Och så våra nachobröd då. Ja, jag ser fram med spänning på detta. Det här blir gott. Ses om en stund. Ja, det tuffar på här. Vi tar och förbereder löken. Som vi ska ha senare. Ska ju vara fintackad. Ska vi ha koriander också? Fick jag inte tag i så himla bra koriander, men det får duga när vi har. Det var i alla fall en ekologisk svenskodlad. Det går bra. Det är så. Så tar vi en lime. Kör vi runt här lite. Mm. Det blir bra. Sätter vi locket på den. In i kylen. Så, då är det bara vänta. Vi kan röra om i grytan. Finns den nu? Ja. Titta här vad fint.
putra på. Oh, fint är det. Mycket gott, mycket gott. Ah, vi måste ju provsmaka en gång till. Vad är matlagning om man inte får provsmaka? Ja, ah, fantastiskt. Sådär, nu blir man av med mig på en stund. Ah, vi kör lite schyssta klipp ifrån Varberg så länge. Ett par stycken bara. Där, då fortsätter vi. Då har vi ju våran goda gryta vi har kokat där inne. Och då ser vi det här fettet som är ovanpå här. Ska vi försöka fiska upp det så mycket som möjligt. Så här. Då ska vi ha och steka våra nachobröd eller vad heter det? Jag vet ingenting om vi får med lite annat. Mycket smaker i det här. Det är gott. Nu är det lite åt sidan. Nu ska vi ju mosa upp köttet då. Då gör vi så blir man inte så kladdig. Ja, gott kött. Det är lite söligt det här men ja, det får man ta. Ja, det bara smula sönder sig.
Där har vi såsen. Så ska det se ut. Så. Här har vi köttet. Blandar vi där lite till. Silen där. Locket där. Tar vi och tänder på stekkallen. Limeklyftor. Vi har våran koriander och lök. Och vi behöver tortillabröd. Så. Och vi behöver ha ost också, riven ost. Vi är trots allt på campingen, för det får vara lite primitivt. Så. Kör vi på våra tortillabröd. Ost på dem. Vi lägger lite utav vårat kött. Lite utav det här göjset. Och så pressar man lite lime. Viker vi upp dem så fint. Sen. Oj, oj. Så. Sen då kommer man ju till hela hemligheten. Då ska man ju, när man äter detta, ska man ju doppa dem i det här. Det ser ju fantastiskt ut. Oj. Mm. Det här är taco på en annan nivå.
är lite söligt. Men det är det värt. Vad gött. Jag bara rinner här. Då droppar man den lite. Mm. Det här blir ju en fest. Ja. Det var allt för mig idag. Hoppas att detta ska smaka. Tycker jag i alla fall. Mm. Oh. Gillar det ni har sett, glöm inte att skicka upp en tumme. Och glöm inte att trycka på prenumerera-knappen, ni som inte prenumererar. Så syns vi snart igen. Ha det bra så länge. Hej!